Exakt samma sak. Ja. Hej, jag heter Elisha. Jag spelar i Malbas. Du spelar inte bara i Malbas. Du är på Nackalägret för blivande herrar U16, svenska landslaget också, eller hur? Ja. Ni har varit här en dag och haft 3 pass och lite tester. Mm. Hur har det varit hittills? Det har varit bra. Alltså, lagkemin är så bra här. Alla känner varandra. Alla vet alla vet deras spelstil och så här. Så lagandan är där och fystesterna, de flesta har ökat. Så man ser att alla har gått hem och faktiskt jobbat på vad de ska. Sen ni sågs i somras senast när ni var herrar U15 och spelade i Danmark, va, bland annat. Och så var ni i Mark på träningsläger. Mm. Vad är det som gör att lagkemin är bra då? Vad är det som har gjort att alla har gått hem och gjort läxan? Jag vet inte, alltså alla strävar efter att bli bäst. Så det var något Frasse tog på att allting handlar om karaktär. Alltså, vad vill du utav basket? Du kommer inte få det gratis, du måste gå hem och jobba på de grejerna du måste jobba på. Liksom. Så det är något de har tagit in i huvudet och tänkt på. Så det är nog därför de har blivit bättre och fått bättre resultat på till exempel fystesterna. Mm. Karaktär, det är ju en sån här gammal klassiker som man brukar säga, just att det ska vara mycket karaktär och att det är liksom talang ingenting och vilja i allt. Känner du att det ligger någonting i det? Ja, självklart. Alltså, de flesta här som är i landslaget, just nu så är det mer för att de tror på oss att vi är talanger. Men går inte vi hem och jobbar så kommer det finnas någon annan där ute som inte är här, som inte kanske har lika mycket talang, som jobbar häcken av sig. Sen om några år, eller kanske nästa år, så är han här. Så man måste jobba, man måste så här, jobba på sin talang så att den blir... Alltså det som är blomma, det måste blomstra ut. Så, här. Så man måste jobba på så här, träningen så att man ska blomstra. Tycker du det är kul att vara med i landslaget? Inte bara, liksom, det blir ju så här, det låter ju lite grann så här, vi ska jobba, men det måste ju också finnas ett stort nöje i det. Man måste ju älska det man håller på med. Alltså man längtar ju såklart till att träna, men man längtar ju också för det mesta till att träffa sina lagkamrater och ha den här kemin och göra saker tillsammans. Så ja, det är kul att vara i landslaget. Mm. Vad är det som gör att du är med i landslaget? Vad är det du är bra på som spelare? Jag får laget att få energi. Jag är en hyfsad bra ledare. Jag kan attackera, jag kan skjuta, jag kan passa. Jag kan göra de sakerna som en pojkar ska göra. Men det är fortfarande många saker jag måste jobba på innan jag kommer till vad jag vill komma. Det är så det ska vara. Det är så det ska vara, Eladjan. Bra, vi stannar.